dagen sa Gud ingenting. Ingenting om att plocka fram linjaler, mäta folks skalpen, dra sträcka över kartor, kalla vissa för apor och sträcken för gränser. Ingenting om att indexera. Men min mamma, hon knäppte med fingrarna som flinta mot fnöske, sa välkommen in, men så fort du har klivit innanför tröskeln, då har du lämnat Sverige, då har du äntrat chilens territorium, då kan resten av Norden lika gärna vara jantelagens krematorium, för här råder ett annars rikeslag. Här är spanska språket som vi har. Här bjuder vi alltid våra gäster på mat. Ingen behöver vänta på rummet, så fyll fickorna och fyll munnen. Och innan du tar pendeln tillbaka, ta med lite mat hem så familjen får smaka, okej? Okay? Bra. Min mor sa att Gud sa ingenting om komparativa fördelar eller internationell underbudskonkurrens, ingenting om nationell identitet eller främlingsfientlighet, ingenting om att katalogisera eller patologisera, ingenting om att folk som tigger är som gräshoppsvärmar som drar in över landet, ingenting om att flyktingströmmar är som syndafloden som hotar att dränka folket, ingenting om att behöva göra sig förtjänt av att inte bli spottad och sparkad på. Min mor sa, vi försvagas genom splittring. Vi har blivit regn istället för hav. Vi är en pärleport som har stängts i försvar. Vi skapar när vi talar. Språken och nationen är ett straff från Gud. Gud sa ingenting om att kolla varandras tandkött, päls eller rumpor som på avelston. Ingenting om att avrätta den utan ariskt blod som en galen. Kom in, mamma sa. Ibland känns det som att vi står högst upp på Babels torn, blickar ut över världen med total brist på insikt, bara står där i vertigo och hopplös och vinkligt bara äter, skiter, dör på instinkt. Gud sa ingenting alls. Min mamma sa allt. Min mamma sa jag hellre ryggrad och ambitioner än trygghet och traditioner.